Vi tar upp en duo. Ni kan smyga ner lite, så ska jag prata om er lite. En stor och bra Rebecka Martinsson och Christian Fuh. Varsågod. Vad skönt det är att få lite kvinnlig fägring. Och titta på dig nu, Christian. Rebecka, ni kan ta den micken lite grann så. Du, berätta lite kort. Kungälv. Ja. Ja, Kungälv var då? Kungälv var då? Kungälv, ja, en väldigt fascinerande plats. Prata ner med Micke, alla, är det någon som är under 50-60 här? Nej, det tror jag. De flesta har rollator och liksom hörselapparater och sådana. Så att vi måste prata upp det. Du har en grym grupp, vad heter de? Charm. Charm. Vad gör ni? Vi gör lite olika, vi åker runt på bröllop och olika evenemang och sjunger. Ja. Som bröllop, begravning och sådär. Skilsmässor. Nej. Det är festligt annars så. Ja. Du har ju... Jag tar den micken för innan man... Skit i det. Jävla höger den så. Okej, nu byter så. Christian, jag vet ju att du spelar lite grann, förutom att du har en fantastisk röst. Du är ju med i Imre och deras fräcka band. Coverbandet, ja. Ja, Caravan. Och ni... Får en halv med. Ja, får en halv med Jack och gubbarna. Är det inte så att du stod på ICA och sålde räkskal och sånt? Får inte säga ICA, det är Konsum. Ja, Konsum. Du sålde lite räkskal och grejer och så är det plötsligt så. Det är en skam att säga ICA när man. Så kom det en grym kille dit och så bara bla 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 bla. Och till slut så fattade du att fan, det är ju Peter Nordholm. Och så fick du jobbet. Ungefär. Ja. Det är skönt när man får, när de pratar så mycket spontant själva. Ni får prata mer. Vad ska ni köra för låt? I'll be coming around. En grym låt av Dille också. Njut med dem. I'm
Mm.